Sådär. Då har vi en folkmängd i en kommun som är 50 000. Hur stor blir den då om den ökar med 3%? Och då ska vi titta på förändringsfaktorn här då. Jag har 100% och så sen så ökar jag med 3%, alltså plus 3%. Då får jag 103%. 103% är detsamma som 1,03. Så då tar jag 1,03 och multiplicerar det med 50 000. Sådär. Och då får jag den till 51 500. Så svar om befolkningen. Ökar med 3%. Blir den 51 500.